då riggat mitt kajtenskur. Fästkomfort. Med en Sala Finder. Vart har du riggat detta då? Jo. Det är lite för att få den här goda känslan som det här skulle ge mig. Och så lite för att jag ska och försöker hitta något grepp som inte belastar mina händer så mycket som försöker kanske kasta på lite annorlunda sätt. Jag behöver kanske inte krama sig in i helvete och hålla en spurt då, utan jag kan hålla på lite annorlunda sätt. Det är det jag försöker hitta. Lite grann. Och det här spelet är ju fantastiskt trevligt. Vi ser att nu kastar jag ganska långt. Lite svårare att få loss linan ur vattnet då. Än som jag brukar kasta. Jag brukar ju lägga ut spelet i utet. Det går lite tidigt där. Det blir mer tryck i det när jag lägger sprut horisontellt. Men det kanske belastar händerna mer. Jag vill ta lite på andra sidan också. Som sagt var jag körde med en Sala Finder 40 och en laser skjutlina 50 pound. Jag ska ta min affinity sen. Jag försöker kanske lära vad det höll till i handen. Det fungerar ju så pass. Ibland hugger det till i händerna då. Ja, det är lite lite tråkigt att jag ska bygga ordet här. Man säger att man ska försöka köra på som vanligt och det är fan inte det. Men det nyper till i händerna. Men vi försöker väl att hitta något grepp här som stämmer hyfsat så att jag inte behöver hålla sina hälsiga hot då. Det här spöet är fantastiskt fint. Det ger den här goda kastkänslan. Och just det här när man upplever den här fina knuten där vi bakar. Då vet man ju när framkastet ska gå. Det är inte riktigt fint. Men som sagt var, det här spöet är ju, ja, för det med normala händer så är det ju inte tungt. Men för mig känns det lite tungt. Jag ska ta min andra, eller min CTS. Då är ju skillnaden där är ju att det här spöet är byggt 95. CTSen, tror jag byggde den någon gång. 2011, 2012 någonting. Det är rätt stor skillnad i åldern på de två 13-portarna.
Men det är väl så jävla trevligt för så det är därför jag har det att kasta. Men det är en sån tung känsla. Jag vet inte, det är väl därför det skaffar spön. Jag som sagt har ingen längdkastare på något vis. Jag vill ha en skön känsla när jag kastar. Det är det som är det, tycker jag, det primära för mig. Nej, det fungerar inte. Nu kör vi på vänster. Man är lite orolig att man lägger över pinan där uppe. Nu kör vi lite på vänster sida. Där var det lite vänster. Nu ska vi gå in och byta spur. Hallå Stefan!